Hallå, hallå! Välkomna till en Let's Play. Det är ju tisdag idag, så vi kör en liten Let's Play. Som ni vet så börjar jag köra lite efter ett schema, så tisdagarna är Minecraft Let's Play. Idag ett litet speciellt avsnitt. Vi börjar här ute i GUIt och jag tänkte att vi hoppar in direkt. Och vi har Shaders-modden. Har ni sett vad vacker soluppgång? Det är fruktansvärt snyggt. Med speciellt solen, de volumetriska molnen som, ja, de ändras. Skulle till exempel börja, vad heter det, regna, så dras de ihop och det blir grått och dimmigt och det regnar och marken blir blöt och träet blir blött. Så man kan stå här så speglar sig lamporna. Nu ser jag här i vattnet. Ja, det är så fruktansvärt snyggt. Jag gillar den här modden. Det här är, jag tror det är Cevs 10.1 på den här Preview 2. Vi har version 10.0 där med Ultra Depth of Field, vilket gör att om man står här till exempel och fokusera på det här blocket. Det som är bakom är vi kan ju titta på det. Det dimmas liksom ut och får autofokus på det där bak. Nu ser ni. Det är autofokus där bak, men så fort jag börjar titta där så fokuserar jag där borta. Då blir det ju suddigt här nere. Så den här är också bra, men nu har vi inte molnen. 10.1 var ju en liten preview bara. Så jag tänkte att vi skulle testa den här shaden lite. Sen ska vi bort till diskrummet och slutföra den där lite. Vi ska även, jag har lite XP. Jag har 47 XP. Jag tänkte att vi skulle, jag har lite diamanter. Så vi ska enchanta en picka eller, vad har vi? Vi har den och, vad kan vi behöva? En diamantyxa skulle vi kunna ha. Och en diamant. Vi kunde uppgradera den. Ja, vi ser vad vi gör. Så det blir lite hullabaloo här idag, tänkte jag. Vi sticker bort till järnfarmen och ser hur den ser ut med shaden. Ja, kolla vattnet. Åh, det är så vackert. Så vackert. Och då är frågan, hur är molnen här över när man är i djungeln? Vi är ju i öknen. Och vi kör molnen lite, får vi se. Jag tycker träden blir lite annorlunda i den här shaden jämfört med den andra. Men jag tror det är den här Depth of Field som gör det. Den kommer väl i den slutgiltiga 10.1 skulle jag tippa på. Och nu kan vi ju inte komma upp där uppe riktigt. Utan att, jag tror inte jag kan göra det ens. Game mode 1. Nej. Jag tror jag stängde av det i början. Här ska vi se. Hallå, Hugo Company. Vad får jag av er? Oh, lite järn. Tackar, tackar. Oh yeah. Gör vi lite diamant. Vad heter det? Så. Och en kvar. Nej. Så. 14 järn fick vi där. Skitbra. Tjup. Järn har vi. Så det står härliga till. Så. Vad ska vi göra med då? Vi ska
utforska lite med det här shaden. Vad är det mer som är snyggt? Jag gillar skuggan. Och sen att tittar man i solen så blir man nästan lite bländad. Om vi hoppar ut, vad har vi mer för shader? Vi har Rudo Place Shader. Vad gör den här? Den gör ju ingenting. Den glitchar till och med lite här. Så jag tror den fortfarande är lite beta. Option Shaders. Shaders Mr. Meep. Den är lite snygg. Vad måste jag äta? Jag kan inte springa. Så. Sådär. Hur ser vattnet ut? Ja. Fast jag tycker ändå den här. Även att molnen är snygga så gillar jag denna. Den är ganska verklighetstrogen. Jag skulle vilja att det skulle börja regna lite mer. Men vi ska in i diskorummet. Oh, herregud, vilken hosta jag fick. Här ska vi in. Hur ser det ut här? Det är ganska mörkt. Vi kan sticka bort och hämta en skiva. För det tror jag inte om. Så. Och där. Och så ska vi se hur jag tar en... vad är den heter? Ward heter den. Det är den bästa låten. Bästa. Stänger vi. Oh. Kolla lamporna. Skitbra. Skitbra lampor. Då ska vi se. Boop. Då tänds den. De släcks. Och det börjar blinka på golvet. Ja. Och ljuset går upp i de här. Underbart. Men det vi ska göra här sen, det är att den här knappen ska vi koppla in. Så när du sätter in en skiva här så ska vi skicka en signal bort hit, bort till dörren. Så jag tror vi får göra en liten monostable circuit på det. Men det tar vi lite senare. Så då sticker vi bort och enchantar lite. Så ska vi köra lite redstone sen. Hur kommer vi dit då? Jo, vi sticker in här. För jag har ju min enchantment table på andra basen. Här var det mörkt. Sticker vi hitåt. Det här var riktigt mysigt med lamporna. Men jag vet att jag har ett ställe, eller ett par ställen där jag inte har några sådana här lampor. Så jag får ursäkta lite att det är lite mörkt här inne då. Eller vad? Vad var det mer jag tänkte prata om? Gud vad rädd jag tyckte jag stod någon här borta med ögon och allting. Men det är det ju inte. Det var någonting. Jo, jag kan ju snacka lite om schemat. Ni som tittar för Let's Play. Är mörkt. Jag kom därifrån. Där borta är någonting. Ja, vi gör så här. Jag gör så länge. Jag ser ingenting. Det här är skitbra om man skulle behöva kolla in var man behöver sätta lampor och sådana grejer. Så det här borta ska vi in. Jo, jag började köra ett schema. Jag berättade om det i mitt Feedbeast-avsnitt igår. Och det är så här att på måndagar så kör jag Feed the Beast. Nu kan vi sätta... Vi kan stänga av den så. Så. Hallå. Perfekt. På fredagar... Eller måndagar kör jag Feed the Beast.
Tisdagar kör jag Let's Play av Minecraft. Och det är det vi ser här idag. Då har vi mer diamanter. Onsdagar kör jag faktiskt Agrarian Skies. Och ni som inte följer den, kolla på den. Det är en modded Minecraft, en skyblock, fast lite fiddebeast över det hela, så det med quest. Så den är sjukt, sjukt kul. Ska bara ta lite påskmust. Mycket, mycket bra. Vad är det nu? Vem är det som låter nu då? Är det härifrån? Nej. Jag är på taket. Så det, den ska ni definitivt följa. Torsdagarna, då är det lite blandat. Sådär. Det kan bli, om jag känner att denna veckan behöver jag en Let's Play extra, så lägger jag den på torsdagarna. Det kan vara att det blir en Goat Simulator kanske. Det kan vara en extra Feed the Beast. Denna veckan blir det en extra Feed the Beast. Vi håller på med en Core Plus. Så den kommer på torsdag. Sen blir det fredagarna. Då är det ju gubbrören med figgen och skoffet och visman. Vad ska vi lägga för på denna då? Ja, vi når inte upp. Ah, nu har det börjat regna nu. Nu ska vi se. På med shaden. Vi ska på med den. Dunk. Så, done. Back to game. Ser ni? Det blir grått. Det blir mulet. Molnen drar ihop sig och... Ooh, det blir mörkt. Stäng. Shit, vad mörkt det blev. Det blir ju skitmörkt ute. Jag kan inte sova för det är monster. Gör vi så. Vi sätter sängen där. Så där, ja. Jo, fredagarna är det gubbröran med skoffet och figgen och dem. Nu ser ni här. På marken, det är... vatten som ligger kvar från regnet som gör att det speglar sig. Oh, någon som kommer? Nej. Lördagen, vad spelar vi då? Jo, då spelar vi Feed the Beast. Och söndagarna, jag har börjat köra på söndagar igen och då kör vi Agrarian Skies. Det är ju den skyblocken. Så det, så ser min vecka ut. Så ska vi se här. Vad får jag inte? Ah, jag har ju bara... Jag har inte dem där. Just det. Så får jag då. Unbreaking 3. Mm-hmm. Då har vi 23 levlar kvar. Kan vi ta spåden då? Dupp. Så. 9. Så får vi en ny sådan. Och så tar vi spåden också. Fortune 1, fuck you. Vilken skitspade. Sådär. Vi kan ta lite pärlor. Just det. Jag sa i förra avsnittet att vi skulle... Åh, kolla vad vackert det är. Det är supersnyggt. Ah, jag gillar tjejen skit på mycket. Jag vet inte om vi kommer köra med det helt dock. Men om man gör lite snygga byggen och sånt, så why not? Why not? Men ska vi göra så här att vi kör en liten paus här. Så ses vi borta i den andra basen vid spån, så ska vi bygga klart kolla vattnet.
Ja, det är fint. Då ska vi bygga klart den där knappen som man spelar och koppla ihop så när musiken spelar så ska dörren stängas. Och tar du ut musiken så ska den öppnas. Mm. Se om vi lyckas med det. Men vi ses om en liten stund. Välkomna tillbaka. Kolla här under vattnet till och med. Fan vad snyggt det är. Välkomna till spån. Kolla, det är ju skitsnyggt. Jag är helt fascinerad av den här tjejen. Jag har kört den ett par gånger. Jag har en film från ja, det är väl tidigt förra år. Där jag vad heter det? Som jag spelar. Ska lite potatis. Så. Då ska vi se. Vad vi ska ha. Oh, vänta lite. Så där. Min telefon ringde och jag väntade på ett samtal där. Då ska vi se. Jag behöver lite material. Jag blir så rädd. Jag tror det var en liten. De kan vi lägga in där. De lägger vi där. Vi behöver lite material. Vi behöver fylla på lite enderpärlor så. Och vi behöver. Vi behöver lite repeaters och lite redstone. Vi kan ju faktiskt börja med det. Vi börjar så. Så ska vi se. Nej, vänta. Vi ska ha lite lyktor också. Lite lyktor. Som vi säger här i Småland. Säger vi lampor då. Jag ska ha lite lampor. Ska vi se. Där har vi lite sådana. Lite lampor ska jag ha. Ja, bra det. Så då. Pow då. Och brunnslocket ska läggas på med. Har vi någon skiva? Det har vi inte alls med oss. Då tar vi med oss en skiva då. Sen hade vi en skiva här med. Vad är det för skiva då? Det var en Strad. Strad är också rätt ganska bra då. Nu ska vi se här. Här är det fruktansvärt mörkt. Och den lyser ju inte upp någonting ändå. Så jag är rädd att vi får göra så här. Vi skippar shaden här nu så länge. Då ska vi se. Har vi någon skiva i? Det har vi, annars har det inte blinkat. Så. Där. Om vi då ska ta oss ut här. Så har vi. Låt mig testa en sak här. Låt mig testa en liten sak. Om vi har. Kan vi komma upp här borta? Här behöver vi lampa se. Så. Vi ska göra en, eller vi ska göra ett litet test här nu på monostaple-söket. Vi tar en sådan. Och så sätter vi den. Vi kan göra det här. Här ska vi testa den. Så den ska lysa upp när vi gör detta. Sätt den här bort istället. Här. Boop. Dum. Så, då ska vi se. Vi ska ha lite andra material då. Vi ska ta lite koppel kan vi ta. Har vi någon knapp här då? Ja, då har vi. Där har vi en knapp. Då ska vi se.
Den här kommer ju faktiskt att... Det kan inte komma funka ändå. Så. Nu lyser den. Sätter så. En liten knapp där. Och sen ska vi ha lite repeaters. Ta tre stycken där så. Gör vi så. Så. Vad händer om jag trycker där nu? Där får den ju en liten puls då ju. Så vi lite. Lite granna. Så. Nackdelen är ju då faktiskt att... Vem är det som skjuter? Ah, det är ju den ju. Dum jag. Vi gör så här då. Så här kommer det ju faktiskt bli. Så det kommer ju inte funka så. För den här kommer ju alltid få ström. I och med att här kommer ju signalen från skivan gå in. Är det signal från skivan så kommer den att vara tänd. Hur ska vi lösa det då? Hur ska vi lösa det? För om den här är tänd. Vi skippar det här. Så. Om den är tänd. Så ska ju den skicka en. Har vi några hoppers här då? Har vi några hoppers? Annars får vi skapa det. Man kan använda såna. Så. Då får vi se. Om så. Och sen kopplar vi den in i den där. Lägg en liten redstone där i. Så. Sen behöver vi en comparator då ju. Har vi inte där? Har vi det här då? Där har vi komparatorer. Så där kommer signalen in. Vi kör en komparator ut där. Så. Och så ska vi se. Så. Så om jag sätter dit den här nu igen. Tjup. Blinkar den där? Intressant. Gjorde den det? Nej, ingen aning. Man kanske gör så här med. Så. Just det. Där får den signal.
Och sätter vi då en repeater där så kommer den blinka. Och det är inte det vi vill göra heller. Om... Kan vi göra så då? Nej. Det går icke det heller. Ja, så då. Och där har vi knapparna. Jag är ute och seglar just nu. Nu blinkar han ju där. Och gör han där med. Jag vill ju att... Vad är det jag vill egentligen? Jo, jag vill att när håller den fortfarande på att hoppa fram och tillbaka. Om vi lägger redstone, redstone. Då blir den låst. Och ska vi se. Sån. Dump, dump, dump. Om jag... Då lyser den. Nej. Hur ska vi göra detta då? Låt mig få göra lite efterforskningar så kommer jag snart tillbaka. Hallå. Välkomna. Jag har försökt och försökt. Men jag kommer inte på något riktigt, riktigt bra sätt. Så jag vet inte. Den här skickar ju faktiskt in. Så. Så den får en signal där. Boom. Så skickar den en puls. Och där. Nu stoppar vi skivan. Tjup. Ponk. Och den får en puls och den stänger dörren. Vi tar ut skivan. Tjup. Så händer ingenting. Det kanske är så att... Du... Så går inte heller att göra. Fan. Går inte bränna sönder den heller. Nej, jag vet inte fan hur vi ska lösa detta. Så jag tror att vi avslutar avsnittet här idag. Det här blev ett litet special. Se inte den här redstolen som en nedgång, utan mer som att det här ska jag lösa. Och det ska jag. Jag måste ha det där borta. Men shaderpacken, vi sätter igång här när vi slutar. Den tar vi. Med molnen. Så, kolla. Och vilket moln. Ja, det ser ut som det börjar regna sånt. Nej, men jag tror att vi sätter stopp här idag. Imorgon är det Agarian Skies. Missa inte den. Vi kommer nog köra ett par quest på den imorgon. Och ja, allt står i beskrivningen.
Jo, eller det kan vi ta nästa gång. Det tar vi nästa avsnitt. En annan sak jag ska prata om. Men det tar vi nästa avsnitt. Så ha det bra. Hej då!